Okej, hallå folk och välkommen till en ny vlogg. Idag är mitt rum och jag är mitt rum idag. Och idag är en väldigt magisk dag, en väldigt stor dag i mitt liv. Då jag har fått fiber idag. Jag har väntat på det i, hur länge har jag väntat på det? Två år? Två? Mer. Vad fan, jag ville ha fiber när vi bodde i, alltså. Vad blir det? Okej, men jag väntat på fiber i typ 7 år. Driver du? Vet du, bott här i 7 år? Nej, men alltså, alla andra hus jag vill ha haft fiber, men alla har haft det. Och jag bara tänkte att någon har fiber, vad nice. Ja, och nu sitter säkert någon av er där och bara, vad fan är fiber? Ja, vad är egentligen fiber, heter du? Vad är fiber? Ja, det går snabbt som fan jämfört med alla det som vi hade typ nu. Du kan få 100, 100, 200, 100 megabit ut och in. Ut, in, upp och ner. Ja, det går ljus i kablarna. Inte i huset, sen omvandlas det till koppartrådar, vanliga trådar som går ut i Jävla NO-lektion här alltså. Fortsätt. Ja, men det är typ, ja, det. Sen går du in i datorerna, sen får du internet, så går du in på kolla vad du har för hastighet. Precis, och vi har väntat på, det skulle ha kommit i somras, men det blev något fel vid typ telestationen, så vi fick den nu idag. Men nu kommer grejen bara, nu kommer ni sitta där säkert bara, hype. Ja, men det är inte så jävla hype, för det funkar inte. Kan visa er. Det här ser då ut. Ni ser den här lilla internetgrejen här. Ja, det var precis en gul triangel där, men nu är det så här röd plupp till och med. Jag har ingen nät. Det är jättetråkigt. Vad gör man om man inte har nät? Man drar och gymmar. Precis. Så vi ska dra och gymma istället, för det finns ingenting att göra. Jag har min 4G-router, den där livestreamen jag med, den får jag liksom paya för en månad för att kunna streama på Twitch. Men jag vill ju spara liksom gigabyten och kunna använda det när jag ska streama. För jag har inte oändligt med gigabyte liksom. Så ja, jag kommer använda den nästa stream bara. Jag ska dra gymma nu, kommer komma hem typ 7:30 kanske. Så jag går och streamar med typ 7:30 någonting, något sånt där. Så, men just det, Telia sa att vi kommer få fiber i natt typ. Efter klockan 24 va, eller var, ja, något sånt där. Så ja, jag kommer få fiber imorgon, så oroa dig inte. Jag mår bra, det är lugna med mig. Så det vi ska göra nu, det är att vi ska packa lite gymkläder. Jag har redan på mig mjukspikter som ser det, de kommer jag köra i. Dra hem också, för jag orkar inte hålla på try hard. Okej, där har vi plånkan, vi har hårbandet, det här behöver vi. Gymkortet här i, hårband behöver jag för jag har långt hår. Och just det. Jag sa i en video jag gjorde när jag gick runt i mitt rum och sa bara, får den här videon 1000 likes som jag klippar mig. Jag har klippt mig, jag har faktiskt gjort det. Ja, tror eller ej, men jag har faktiskt gjort det, eller hur? Ja. Men ja, ni kanske tänker bara, ni klippte inte mycket, men jag gjorde faktiskt, det var mycket faktiskt. Men kolla här. Alltså ser ni det här babyhåret jag har? Men kolla här. Ser du här? Bro, raka bort. Jag tog en sån här rakapparat imorgon. Ja, det vågar fan inte jag göra. Jag klippte ju bort så babyhåret när jag var där. Alltså, på min tid var det långt hår. Ja, klart det. Så jag har faktiskt klippt mig, så tack för 1000 likes, jag klippte mig, annars skulle jag haft långt hår. Adrian håller på med sina jävla kanelbullar. Ja, jävla Adrian. Alla håller på med kanelbullar, för det är typ 5 kronor styck nu på Hemköp. Så. Det är kanelbullens dag, Pajas. Är det idag? Visste inte du det? Är kanelbullens dag? Nej, det blir nämligen. Du vet, jag köpte 2 bullar idag, fast det var inte kanelbullar. Igår köpte jag 2 kanelbullar. Och du klagar på mig, jag är knubbsel, du är fan mer knubbsel än jag. Ja, men jag gymmar. Gör jag också. Okej, okay, det var inte det vi skulle göra. Men så jag har klippt mig och folk. Nu kan vi släppa det. Vi har hårband och gymkort och plånkan. Vad fan behöver vi mer? Vi ska köra arms idag. Armar ska vi alltså köra. Så då behöver man, vi skulle kunna köra, man skulle fan kunna köra den här. Åh nej, ska jag vara riktigt aesthetic så kör jag den här alltså. Vet du vad aesthetic är till det? Riktigt jävla atlet, jävel. Riktig atlet jävel, ja. Typ alltså. Typ Jeff. Typ Jeff säger det. Tröja ner. För kallingar ligger här också. Alltid typ 4 par strumpor i alla mina väskor. Det tycker jag också. Jag gick runt med ett par strumpor i typ ett år. Ja, men det är nice att ha om man behöver liksom. Vi kör de här. Den här är bara... Åka dit tröja med. Ja, men jag skulle fan vilja ha en tjockis innan. Innan man lökar liksom. Det har jag min... Ja. Gymshark. Då är frågan, vad ska man då? Vi kör den här. Är det Lonsdale? Ja, den här. Det här är... Ja. Så den lägger vi ner. Den här har man då på sig. Nu ska jag förklara vad man gör. Så nu ska jag förklara. Ni sätter på, ni har ett linne eller en t-shirt under.
Och sen har ni en tjocktröja över, så gymmar ni, sen när ni får pump, ni vet vad pumpen är, blodet kommer ut, vi säger så biceps. Sen kör man så. Dina jävla muskler ser så jävla mycket större ut egentligen är. Vadå? Musklerna ser skitstora ut. Ja precis, med pump, fast ja. De är egentligen, det är bara för att det är skitmycket blod där. Ja, precis. Sen när ni har liksom pumpet, då tar ni av tjocktröjan, kommer man se, och då bara, jävlar vad det är big, alltså shit. Kommer man alltid tro att ni är så. Så det är tips, så ni till er som ser mig på gymmet, alltså, jag är inte alltid så där stor alltså. Eller är jag? Tjock tröja, t-shirt är typ allt jag behöver. Jag strumpar med kallingar. Jag tror inte jag kommer duscha på gymmet. Jag drar hem, vi ska åka bil, så vi tar typ en kvart kanske. Turbo för fan. Ja, det är turbo. Ni kommer att se lite på Snapchat kanske. Så följ med där, Adda. Nu kör vi! Nu går vi ner. Men ska du ha med några pulver någonting? Fuck that! All natural. All natty. All natty. All natty. All natty. Hörlurar kan man inte glömma. Hallå, kan du lägga ner den här i min rygga? Stora. Ja, stora. Såhär, nu ses vi bilen. Ses i bilen fan. Okej, vi behöver lite pre-workout. Skynda dig. Också en banan. Jag har två. Vad tar du? Fulaste skorna ever. Oj jävlar. Det är när jag inte orkar bry mig hur man ser ut. Så tar man bara på sig de här skorna. Brorsan Saudi, nu kör vi. Bananerna tar vi när vi... Ja. Alltid alltså, alltid. Ja men lägg av nu för fan. Åh, nu kör vi. Ja, i alla fall så, det är min brorsas bil. Vad är det för bil till de som undrar? En Audi A4 chip trimma, 210 hästkrafter, turbo, laddar 1,0 bar. Okej. Okay. Ja, nej, ja. Ni som fattar, ni fattar. Så jag fattar ju lite nu, fan, ni är ju förklarat. Från 2003, fast det är en 04 modell, fast en köpt. Vänta, från 2003 men det är 04 modell. Hur ja, går det? Men det hur går det? Det är som Audi R8 2007 modellen har kommit ut. 2017 men. 2017 modellen menar jag. Ja, det är samma sak. Okej, okay, det är asbra. Men nu är vi fan på väg till gymmet, så det är nice. Ska vi dra på lite musik på fan? Kan vara bra på sig bälten när brorsan kör liksom. Man har inte haft körkort så länge, så allt kan hända. Det är fan typ 3 månader, nej. 4 månader körkort nu, 8:e. Ja. Det är fan. Scattered on the lips of the young. Now you claim that it's you on the tips of the gun. And if you're proud of what you had to kill to get your thrill, well, I bet it stings to give up everything in real life. Jag snackade om att jag skulle käka några bananer när jag gick in på gymmet. Och det är jävligt bra att vara hyfsat mätt när ni börjar gymma. För om ni gymmar på tom mage och ni är hungriga, tro mig, alltså, det är fan inte bra. Så få i dig någonting, alltså var inte för mätta när du gymmar, liksom var hyfsat. Så banan funkar, men bäst av allt är typ äta pasta eller någonting. Alltså kolhydrater innan man tränar är det bästa. Då kommer du orka så jävla mycket mer på gymmet. Så vi ska käka med bananerna. Vi är på gymmet nu här, det är bara några meter härifrån. Okej, nej, det är typ 100 meter härifrån. Så det kommer bli fett nice. Jag har ingen tröja under eller, så det är så jävla kallt. Det är fan, nu är det oktober by the way. Måste göra rätt. Ja nu då. Här slänger man skräpet. Här, som de andra gjort. Bra jobbat. Något. Vadå något? You know the kid is spitting ruthless, so like Compton in the 80s right now. Rap game, well the shit is so easy. Damn. I have your name scattered on the lips of the young. Now you claim that it's you. Okej, hur var det gymma då? Det var nice, alltså grejen, jag hade velat hunnit med en tricepsövning till. Men vad fan ibland, alltså är det jättebra ljus? Ja. Och är det typ för bra? Nej. Nej okej, men det var nice. 2 bicepsövningar, 2 triceps, så jag körde armar då. Jag kunde inte filma någonting, det var kaos alltså. Det var alltså hur mycket folk som helst, så tyvärr ingenting. Men jag lade upp en bild på Snapchat, så kolla in min Snapchat när vi ser en bild från min bicep liksom. Det är bra grejer, tunga grejer. Men nu ska vi röra oss hem och käka. Och sen ska jag typ streama om en halvtimme, så vi får skynda oss hem nu. Ja, som nämnde innan så ska vi hem och käka nu. Och sen ska jag streama. Vad är klockan? 22. Okej, okay, jag skulle streama halv. Sen om 8 min, det kommer jag fan inte hinna. Jag kanske börjar typ hel. Klockan 8 så kör jag typ till 11. Så ja, nu ska jag hem. Och så, alltså, så här ser det nästan ut varje dag när jag streamar. För alla som har undrat hur det blir, alltså hur det ser ut så här innan jag streamar och sånt. Ofta så brukar jag dra gymma innan.
Men inte alltid här. Jag brukar gymma efter skolan mycket, men ibland blir det så här. Nu hänger inte jag med det. Ibland blir det så här också att vi drar hit. Nu kör vi hem helt enkelt och käkar lite kyckling och bygger lite gains. Nu är vi hemma. Teda går in där. Hallå, är det färdigt? Så där går tåg, nu är jag hemma och jag är i mitt rum och jag har käkat och jag startar min stream. Så här ser det ut när jag startar min stream. Här har jag streamen, här och här har jag donations och här har jag chatten. Här sitter alla och bara, åh vad fan, börja nu då, shit, alltså du börjar aldrig. Ja, jag vet, men jag var tvungen att käka, sorry. Men jag ska starta min stream nu, så där blir nog alltså allting på vloggen. Jag har en tandpetare för jag är som under jag käkar, jag försöker pilla bort lite kyckling. Okej, så nu är det faktiskt dagen efter jag spelade in den här vloggen som jag spelade in igår. Och jag sa ju i vloggen att jag inte hade fått fiber, att det skulle komma typ klockan 24. Och jag kom hem från skolan precis och jag har fått fiber, alltså det är så jävla nice. Så jag har fått fiber, jag ska visa er här. Okej, så just nu håller jag på att sitta och redigera. Jag tänkte precis börja redigera den här videon som jag, som ni kollar på just nu. Om vi då tar upp bredbandskollen, där man kollar hur snabbt nät man har. Finns andra hemsidor också, men den här är nice. Så startar vi en mätning, så ser ni. Alltså, wow, jag kommer att landa på typ 200 någonting. Alltså vilket är extremt jävla sjukt. Okej, så landar på 294 och 116. Alltså det här är väldigt, väldigt sjukt för mig. För vet vad jag hade innan? Där det står, på 294 hade jag 5 innan. Och på 116 hade jag 0,50. Alltså fattar ni hur dåligt nät jag hade förut? Det är helt sick. Så nu har jag fiber, nu behöver jag inte den där jävla 4G-routern för att streama, som ändå inte är så bra. För man kan inte streama med det nätet här innan för att det var för dåligt. Och nu har jag egentligen fiber, alltså det är så sjukt. Så in och följ mig på twitch.tv/samp, vet om ni vill se livestreams. Jag kommer typ livestreama nu varenda dag, så för det här är så fucking nice. En dröm är uppfyllen kan jag lätt säga, alltså det är så nice. Mitt liv kommer bli så mycket enklare. Alltså det tar mig typ 4-5 timmar att lägga upp en YouTube-video. Nu kommer det ta legit typ en minut, några sekunder bara. Alltså ja, det är så sjukt, jag är så jävla lycklig alltså. Så, nu har jag fiber, mitt liv är komplett. Det var bara det jag ville säga. Men i alla fall, det var allt för den här vloggen, hoppas ni gillar den på något sätt. Glöm inte att visa det genom att ge videon en like. En tumme upp. Så gilla nu, för fan, gilla, likea nu. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och subscribe, är samma sak. Precis ja, följ mig på Instagram, heter Sampo2. Twitter också, admin på Snapchat om ni vill se nice bilder liksom. Ja, det var nog det, tror jag. Jag kunde inte filma någonting på gymmet för att ha för mycket folk. Men ni kan gärna kommentera om ni vill att jag ska försöka göra gymvideos ändå. Och lägga upp. Kommentera om ni vill ha det.